Har du funderat på varför vissa videon ser ganska tråkiga ut oavsett vilken kamera du använder? Jag gissar att det har att göra med ljuset. Och det är det vi ska fundera på i den här filmen. Mitt namn är John Henriksson. Jag jobbar på Centrum för livslångt lärande vid Åbo Akademi i Vasa. Vi ska fundera på ljussättning i den här filmen. Och ljus är på det sättet... Det är svårt att visa på det utan att göra en video. För det är mycket lättare att se det. Ni ser det direkt i en video eller på en bild om ljuset funkar. Men i verkliga livet, när vi är tredimensionella, så har ni ganska svårt att identifiera att det är ett bra eller dåligt ljus. För ljuset varierar på basis av var du står. Om någon skulle stå här så ser de en viss reflektion av mig och står någon där så ser de en helt annan reflektion av mig. Och det här ser vi liksom i verkliga livet, men på bild så det här bestämmer vi vad som ska synas och det är därför det blir så himla tydligt just på en bild eller en video om ljuset är bra eller dåligt. Nu befinner jag mig i en studiemiljö och här är det ideal att visa hur de här lamporna, liksom, hur det är tänkt att det ska fungera, för här har vi allt. Vi ska börja med att släcka ner och byta belysning. Det här är nu ser ni så knappast någonting. Det betyder att det finns inte någon ljus i den här studion. Till näst så ska vi sätta på takbelysning. Det ni nu ser, det här har ni sett förr. Det här är så som vissa distansföreläsningar kanske ser ut. Det här tenderar att vara en utmaning. Jag tror ni känner igen den här ljussättningen. Det här består alltså av lysrör. Det är vanliga lysrör som finns i det här rummet. Det är ett helt vanligt utbildningsutrymme i grunden. Och de här lysrören är de som var liksom här före det här var en studio. Och ni ser lysrör, det kommer rakt uppifrån. Det är den största utmaningen. Så det betyder att allt här är väldigt skuggigt på mig. Här blir en enorm skugga. Och allt blir ganska liksom... Axlarna kommer visserligen väldigt tydligt fram, men ni ser att under mina ögon är det väldigt mörkt. Det här är inte riktigt ideal, men jag ville visa varifrån vi kom. Vad liksom utgångsläget var här. Vi ska släcka ner de här lamporna och så ska vi börja lägga upp en lampa i taget. Det ni nu ser är första lampan. Det här är ett huvudljus. Den står ungefär 45 grader framför mig, lite uppåt. Och den här ger mig, det här är den starkaste lampan vi har. Ni ser att den lyser upp den här sidan väldigt tydligt. Det här ger en väldigt dramatisk bild. Det är nästan som jag skulle berätta någon spökhistoria eller någonting sånt. I porträttfotografering till exempel används den här ganska ofta för att göra en ganska så här dramatisk bild. Vi ska lägga till en till. Nu har jag två lampor istället. Huvudljuset och sen ett fyllnadsljus. Huvudljuset ger fortfarande liksom mestadels av ljuset, men fyllnadsljusets uppgift som är här på andra sidan är att lyssätta den här delen av mitt ansikte. Så att hela mitt ansikte kommer liksom upplyst. Och de är ungefär 45 grader vardera, men den här är starkare. Vi lägger till en tredje. Nu har jag lagt till en tredje lampa, den är här bakom mig. 45 grader ungefär bakåt och lyser upp den här axeln, öra och lite mitt hår här uppe. Det är ett bakljus. Bakljusets uppgift är att få mig att stiga ur bakgrunden. Att jag framträder, att man får se en liksom kontur runt mig. Och med de här tre lamporna, det här är liksom det här klassiska upplägget, så då har man huvudljus, fyllnadsljus och bakljus. Vi ska ändå lägga till lite till. Nu har jag lagt till en liten spotlight. Den är här ovanför. Den lyser egentligen rakt på flinten nästan. Men den gör igen lite mera kontur här uppe. Så att det finns upplyst från den här sidan. Det här är kanske inte en nödvändig lampa på det stället. Men vi råkar ha en sån. Lägger till en sista. Yes, nu är vi tillbaka där vi började. Nu har jag också lagt till flera lampor egentligen som lyser upp bakgrunden. Och det här är smaksak, hur mycket man vill ha upplyst bakgrunden. De här lyser alltså inte alls på mig, utan de lyser på det här skynket som är bakom. Och de här lamporna är sådana som jag kan ändra färg, så de här funkar riktigt bra om jag vill ha till exempel olika projekt har olika färgidentiteter. Så det kan hända att något projekt har mera blått, något projekt har rött, i det här fallet mera gult. Så därav de här färgerna. Men att det här, huvudljus, fyllnadsljus, bakljus, en liten spot, den är valbar. Och sen ett bakgrundsljus. Men det här är liksom så att säga hur det borde göras eller hur det kan göras.
Jag har inte heller alltid haft tillgång till en sån här studio. Jag gissar att många av er som inte tittar inte heller har. Och då gäller det att tänka till. Med de här samma principerna, alltså någon lampa som kommer från sidan, där skulle jag börja. Och här gäller det att tänka till med kreativa lösningar. Jag har använt bordslampor. Ni vet sådana som man har på skrivbordet så vinklar man upp den. Det kan funka. Olika golvlampor som man riktar, de kan funka. Jag har till och med använt OH-apparater. Ni vet gamla goda hederliga overhead-apparater. Den har den här spegeln och så vrider man upp den. Den ger faktiskt ett helt okej ljus och den är från sidan helt som det ska vara. Plus att man kan dessutom färgsätta det ljuset genom att sätta de här olika plastfilmerna i olika färg på. Så de är faktiskt riktigt bra som videobelysning. Men det gäller att titta vad man har för kreativa källor av ljus. Hej! Nu står jag utomhus och nu ska vi fundera lite på hur man kan hantera ljuset utomhus. I regel är telefonerna riktigt bra på det här med att hantera exponering, det vill säga hur ljust eller hur mörkt en del av bilden är. Ni märker att jag har solen nu rakt på min höger sida och den här sidan av ansiktet är ljusare, den här sidan är mörkare. Det som är problemet med att spela in utomhus, speciellt en klar och solig dag som idag, är att jag tenderar att kisa, speciellt om jag tittar mot solen. Så det här med att observera hur öppna ni har ögonen, det är ganska viktigt när ni spelar utomhus. Vi ska testa lite olika bildvinklar. Nu står jag med solen rakt bakom mig. Ni märker att jag är ganska mörk. Den här telefonen kompenserar ganska mycket och får mitt ansikte att synas ändå någorlunda. Men det här är alltså direkt motljus. Jag är mycket mörkare än bakgrunden. Om ni tittar här uppe så blir det partier som är helt vita. Det betyder att den samlar in väldigt mycket ljus där och det är för att solen finns där. Det här med att spela in motljus, det rekommenderas väldigt sällan. Det är väldigt bra om du vill ha en silhuett, till exempel en klippbild. Men just för en sån här talking head så är det inte ideal. Det här är en utmaning med att spela utomhus. Nu tittar jag rakt mot, solen är liksom rakt bakom kameran. Och utmaningen är att jag kisar väldigt mycket. Jag har svårt att till och med se min telefon framför mig för att det är så himla ljust. Allting är väl upplyst, det är inte frågan om det. Men ni märker på mitt ansiktsuttryck att det här är inte riktigt bekvämt. En annan utmaning med att spela rakt in mot solen är att det lätt skapar skuggor. Ni ser att här finns skuggan av min telefon. Och det här har helt enkelt med att göra det att solen kommer rakt bakom min telefon som gör en skugga på mig. Om ni spelar in videon inomhus så det bästa ljuset ni har att tillgå utan att använda lampor och något sånt så det är fönsterljus. Här på sidan så har jag nu ett fönster. Det är nästan exakt rakt på sidan av mig. Men det är inte direkt i solljus. Utan det här ljuset som kommer in så det studsar från andra saker där utanför. Och ni märker att det är med ett ganska sån här jämnt ljus över hela mig. Och det kommer från sidan helt som är ideal. Ideal skulle det ännu vara om jag skulle haft en vit vägg här på sidan om. Så att ljuset som kommer från fönstret studsar i den här väggen och tillbaks på mig på den här sidan. För ni märker att den här sidan, om jag svänger mig hit, så är ganska mörk gentemot den här sidan. Och det handlar också om hur du placerar dig och hur du placerar kameran. Men försök få så att fönstret är på ena sidan, kanske lite mer framför dig. Men det hänger lite ihop med hur du kan arrangera bakgrunden och din komposition så där i övrigt. Men satsa alltså på fönster. Det var en kort inblick i olika sätt att ljussätta din video. Jag hoppas du har tänkt till lite och fundera i samband med att du kollar inspelningsmiljöer och kameravinklar. Så måste du också ha ljussättningen i åtanke. Vad funkar? Och som sagt, det kan hända att man måste vara lite kreativ med olika lösningar, men om det är någonting du tar med dig så undvik ljus som kommer rakt uppifrån, alltså takbelysning. Den är kanske minst ideal av det alla. I nästa video kommer vi att kolla på redigeringen. Stort tack för mig!